Hej och välkommen! Idag ska vi prata om MongoDB och Mongos. Mongos är ju ett bibliotek som man laddar ner. Och det är ju en bibliotek som används ovanpå MongoDB, alltså kompletterar MongoDB och förlättar att prata Node.js med databasen MongoDB. Och vi kommer att prata om och skriva Mongos. Vi kommer inte ha sådana som förra videon som vi har gjort. Vi kommer inte ha den här syntaxen som MongoDB. Så vi kommer att göra lite ändring där. Och sedan vi ska skapa ett användarkonto. Så låt oss börja. Hur det fungerar, alltså hur fungerar en registrering eller skapa ett konto. När en användare fyller i formuläret med namn, e-post och lösenord händer flera saker. Fronten skickar information till backend, backend kontrollerar att informationen är korrekt. Och sedan backend sparar användare i MongoDB och sedan skickar tillbaka svaret. Och vi kommer att skapa ett modell. Och modellen är ju en ritning eller ett beskrivning ser att hur en användare ska se ut. Så låt oss börja och skapa våra första modell med Mongos. Så vi skapar ju en ny fil här i backend. Och här vi skriver ju modell slash vi skriver user modell TS. Ännu bättre, vi kan skriva så här. Så. Vi har skapat våra usermodell, men först och främst vi laddar ner Mongos nu innan vi skriver kod. Så vi skriver ju npm install Mongos. Så. Det är nedladdat. Så vi kollar i våra package.json om den är ju där. Låt oss scrolla ner. Där har vi det Mongos som ni ser. Så vi gör så här, vi klickar ner den där. Och här vi skriver ju våra första modell. Så skapa user-modellen. Och som jag sa, vi här skriver hur ett user ska se ut. Eller vilken information ska vara. Så vi först och främst importerar Mongos. Import. Okej. Så. From Mongos. Så ja. Och vi skapar ju våran schema. Så ett schema säger vilka som innehåller vad innehållet ska vara. Så vi skriver konst user schema eller schema. Schema jag brukar säga. Och vi säger new Mongos schema. Sedan parentes, målsvingar inuti parentes. Vi tabbar i det. Och här vi skriver ju alltså vad vi ska ha. Och vi skriver in namn. Eller name vi skriver ju i engelska. Och sedan här vi skriver ju string. Komma. Och vi vill ha bara e-mail också när man registrerar kontot. Det skapar ju. Nej. Och så vi skriver också string. Och password.
Det blir ju st. Så. Och vi gör så här. Och vi importerar den här. Och vi säger ju att det ska vara export. User modell Mongos modell. Och här vi skriver ju user. Och här vi anropar ju våra schema igen. Vi skriver user schema. Så. Och här har vi ett litet extra som jag tog bort den där. Så nu har vi skapat det här. Och vad är ju schema? Så när vi pratar om schema så här säger vi vad användaren ska ha. Ett namn, ett e-mail eller e-postadress och ett lösenord. Så enkelt, det här är ju schema som gör. Men nu vi ska skapa våra route också. Så låt oss att gå till våran route. Här vi skriver ju våran route. Här har vi det. Och det här kan jag ta bort från tidigare. Lektionen som vi gjorde. Så vi skriver ju och vi ändrar ju den här till user router. Och vi skriver user router post. Och så vi skriver där. Här ropar du igen user. Vi säger register user. Så nu vi ska skapa den där alldeles strax i våra kontroller. Så det är därför jag har skrivit så. Och så. Och vi går till våran kontroller. Och vi kontroller. Här vi skapar ju våran kontroller så vi kan ta bort det. Det är från den gamla videon som jag gjorde, lektioner som vi gjorde tillsammans. Och här inne skriver vi våra kodlogiken. Vi skriver ju export const register och user. Yes, vi använder ju async-funktion här. Och som vanlig res. Och det här är vår funktion som vi har skapat. Och inuti funktionen, vi ska ta ju emot data från frontend. Och det är ju name ska vara e-mail med och password. Så. Och vi ska få ta emot den där från bodyn. Så ja. Vi gör så. Och vi kodar ju om den redan finns i databasen. Så vi skriver ju await user modell som vi ser den. Där vi vill ha find. Vi tar ju bara e-mailen ska inte vara lika. Så vi tar ju e-mailen och sen vi ju skriver ju if user, om det user finns.
Då ska vi returnera den här. Status 400 vi skriver ju där. Sedan vi skickar tillbaka JSON och vi skriver ju message. Jag skickar tillbaka den här messagen. Finns. Finns redan. Så. Och sedan efter det vi skriver ju så här. Kontrollera det. Om det finns ju det så kör det. Om det finns inte så vi skriver ju då vi skapar ju våran nya usermodell. Const new user modell. Då skapar vi den här om det finns ju inte i databasen. Och password. Så, då skapas ju den här. Sedan vi skriver await new user save. Så. Och sedan vi skickar tillbaka om den är sparad i databasen. Vi skriver status 201, vilket betyder det är ju skapat. Så. Message. Sedan vi skriver ju har skapats. Så. Och sedan user så ja. Så är det våran kod logiken som inuti kontrollen så är det just skapats. Sedan går vi att anropa från kontroller. Jag tror jag skriver stor S här, men det ska vara en liten S, så vi gör så här. Där har vi den, importerar och vi kan ta bort dem där än så länge. Så ser det ju bättre så här. Så vi sparar ju den här. Och nu vi ska koppla upp med våra databas med Mongos. Så vi går ju till DB. Vi tar ju bort det. Sedan här inne skriver vi kod för att koppla upp till databasen MongoDB. Och vi använder ju Mongos, som jag sa, det är ju biblioteket som vann på MongoDB och det gör det alltid lättare att kommunicera med databasen. Så vi importerar Mongos. Här vi skriver import. Vi skriver Mongos. Så. Och här vi importerar. Export. Const. Connect. DB. Async. Så här. Här inne skriver vi await Mongos connect. Här inne vi kopplar ju till MongoDB och det är ju vi skriver ju MongoDB
URL egentligen. Så blir jag localhost 27017 och det är ju MongoDBs URL och vi dopplar den till user, våran databas eller data som vi ska sparas i. Sen vi hit. Här vi loggar ut om det ju blir uppkopplat eller inte. Sen vi skriver ju db är ansluten. Så vi sparar ju det här. Och jag ser att vi hade ju skrivit TS, modell TS. Det ska vara modell JS egentligen. Sen vi går ju hit. Så. Perfekt. Nu vi kollar ju den här. Och jag kom på att den här också ska vara user. Så det ska vara. Som vi hade ju variabel namn med user router till själva router. Så det ska vara samma här också. Annars det kommer inte fungera och det kraschar ju. Sedan vi dubbelkollar i våra kontroller. Så om vi kollar om det är ju något. Är det fel eller allt stämmer ju. Det verkar ju allt stämmer och det fungerar som det ska. Så vi går ju till våran server. Här vi också, vi tar bort den där och vi skriver ju user här. Vi importerar user router från cursor control. Det är ju från tidigare kursen. Därför heter ju cursor control. Så vi skriver ju user här. Så. Och sedan här vi anropar våra databas uppkoppling. Så det blir ju det här. Så ja. Vi sparar ju det. Vi gör så. Och vi startar upp våran server för att testa i Postman och kolla om det går att skicka in nya data via post request. Så vi skriver ju Node server yes. Jajamän, den startar och den kör ju på localhost 3000 och databasen är ansluten och den här kommer ju härifrån där, så vilket det är ju fungerar som det ska. Så vi går ju till Postman och testar om det går att skicka in ny information. Så, och här vi skriver ju, vi ändrar ju till post och vi har ju register. Så, och här jag skriver ju ny information. Våra modell var, första var name. Vi använder ju Laura. Sedan det var ju e-mail. Och den andra, så det blir password. Så, vi skickar in den här och kollar om det är registrerad eller inte. Jajamän. Den har sparat användaren som ni ser meddelandet skickat. Användaren har skapats och det är ju den här som vi har skickat. Så om vi trycker skicka in igen den här så vi kommer att få meddelande att användaren finns redan. Så användaren finns redan, vilket det stämmer ju med våra kod som vi har ju byggt. Så först vi går ju till MongoDB och vi ser här är ju våran user och users här. Och här är ju våran information. Här är ju Laura som har sparats name, e-mail och password. Så. Och dubbelkolla med den här igen och skicka in någon annan. Vi säger Sandra.
Vi skriver Sandra här. Och vi ändrar koden till något annat. Vi säger 1, 2, 3. Men om vi gör så här. 1. Ja, så 1, 2, 3. Så vi skickar in den. Då skapas andra användare. Så låt oss att gå tillbaka till koden. Här är våra kontroll. Det är ju våran logik som ligger i den här våran kod. Den som alltså gör ju arbetet, eller skapar ju den här användaren. Som ni ser, vi har kopplat upp eller hämtat våran request body som hade name, email och password. Och sedan vi sa att det ska kolla i MongoDB i databasen. Om det finns ju liknande mail, då ska jag skicka tillbaka den här informationen. Användaren finns redan. Vilket så vi testade med första användaren. Så det stämde. Om det finns ju det, så skickar jag den här. Om det finns inte, då skapar ju nya användare. Och sedan sparar ju den där i databasen. Så här så bygger man användares registrering faktiskt. Och nästa video vi kommer att skapa en login och vi försöker att hasha våra password. Så det är inte alltid bra att ha klartext som password. Så om ni har ju någon fråga eller fundering, ni får jättegärna skriva i kommentaren så jag kommer att svara. Tack, hej då!